Ja, men hej, det är början bara. Come and get me some. Jamil Jackson. Nice drink, huh? Babben! Jag filmar! One best. Det är mörk jävla, man ser inte. Du också på stol. Ja, ah, nu. Ja, ah, på. Här, tung mannen. Åh! Oh! Vad tung mannen. Tror du mig? Ja, bara så tung. Du ser alltid fetare ut. Eller hur? Du ser fett viktigt ut. Det ser bättre ut på film, va? Jag vet inte, det är en fatt. Nej, men det ser så riktigt också. Nej, gör det mer kompakt. Riktigt också. Svart. Det blir perfekt. Det blir perfekt. Och sen på hela vi ska ha vit. På hela alla har vit. Vit, nice. Vi hade. Davai. Да, в бассейн пойти.
Vad är det som gör? Abo, alltså titta här. Vad är han? Han har bara den extra. Mhm. Jag har med armarna. Nej. Smada är glupe. Det är precis när någon missar bilden. Возможно. Ну, какой ты мере вот видишь? Ты запомнилась? Это да, это плюс. Да. Понабрушаем. Блин, раз. Если бы не ты, я бы тут вообще, короче. На самом деле. Сколько я это? Competition. Они на рейте есть. На рейте? Да. Да ладно. Да. Не, у меня только контакт. Лим пораньше, сейчас нет. Контакт, все, короче. Ой, фак.